på er, kära vänner. Joel här. Idag är det dags för lucka 11 i Kalankas julkalender 2020. Då har vi 11 där. Där har vi 11. Där är 11. Öppnar vi den. Är ni beredda? Ja. Här kommer den. Oj. Kolla den då. Då är det dagens fråga. Fråga 11. Vad heter Magica de Häxkorp? Är det A. Hugin? B. Nemesis? Eller C. Munin? Ja, kan ni svaret så kommentera svaret i kommentarsfältet. Ja, ni som har läst Kalle Anka om den här häxan, Ankhäxan då. Hon har ju en fågel, eller en korp då. Men frågan är, vad heter den? Ja, så skriv vad ni tror. Så kommer jag säga svaret imorgon. Ja, men svaret på gårdagens fråga. Vem gjorde... Vad hette Don Rosas första ankserie? Och då är svaret A. Solens son. Solens son. Ja. Så svaret är A. Solens son. Ja, men vi ses igen imorgon med en ny video. Och då är det en ny lucka också. Ha det bra. Hej då.